Då är det dags att utse bollebygdsambassadör för 2018. Och en bollebygdsambassadör är, precis som det låter, en god ambassadör för bollebygd. Som hjälper till att sprida en positiv bild av Bollebygds kommun. Det är motiveringen. Tack för det. Då ska jag läsa upp det här diplomet. Jag hoppas jag hörs den här. Gör du det? Ja. Bollebygds ambassadör 2018. Genom sitt starka engagemang för kommunen är Stefan Hederdal en värdig representant för en entreprenörsanda som alltid varit utmärkande för bygden. Genom sina insatser har han bidragit till den positiva utveckling av Tölsjö som uppmärksammats långt utanför kommunens gränser. Så att Bollebygds ambassadör för 2018 är Stefan Hederdal. Välkommen. Och här kommer det blommor och så kommer det också en liten present. Ja, tack. Jag kan ju under tiden berätta lite, vad är det en bollebygdsambassadör får förutom den stora äran? Jo, han får naturligtvis blommor, men han får också i den här lådan så ligger det Bollebygds officiella gåva, bollebygdskannan. Och han får också ett väldigt vackert diplom där motiveringen finns med. Jag får tacka för detta ärofyllda uppdrag. Hoppas att jag ska kunna förvalta det väl. Och det är ju jätteroligt att man blir uppmärksammad. För det jag brukar vara utmärkt med uppgiften. Men liksom att det är inte bara jag ensam som gör det uppe i Tölsjö där. Men det är klart att jag har varit en stor bidragande orsak. Så att det känns jätteroligt att bli uppmärksamma på detta sätt. Så jag ska förvalta det väl. Tack ska ni ha. Stor applåd till Stefan.